Learn and play. ألعب وأتعلم. هيا بنا. Did betyder att alla muslimer måste endast dyrka Allah och följa Allahs sista profet som var Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Alla muslimer måste be de fem dagliga bönerna. Alla muslimer som är rika och har pengar måste ge till dem som behöver. Alla muslimer som är vuxna och kan måste fasta månaden Ramadan. Och alla muslimer som har möjlighet måste åka till Allahs hus, till Kaaba och göra hajj.